Idag ska vi fiska lite i ån. Det är sista dagen innan förbudet här. Och jag tänkte då vi ska gå igenom lite spön, lite beten, lite metoder. Vad använder jag för kläder, linor och så vidare. Och jag tänker att jag börjar med multi-perch och ett dropshot. Med en liten micro-craw på. Och lorefence. En pennstav från Bite Oblique med tungsten. Och en singelhook. Rullen är en Shimano Stella. Nu för två dagar sedan så kom det en liten köldknäpp. Så vi har lite snö. Det är minusgrader just nu. Så vi får se. Abborrarna kanske är köldstela. Vi får se om det hugger någonting idag. Vi tar första kastet nu. Nu är det väldigt strömt här med. Så man behöver inte röra supermycket i grejen. Nu på hösten så blir ju abborren köldstela och ställer sig. De går in i åarna och det kan vara väldigt effektivt med dropshot. Jag tog på en tiny bottenjigg. Där har vi första randiga krigaren. Han tog långt ner med. Hungriga? Ja. Tiny motoil. Yes, då får den gå tillbaka. Kör vi igen. Nu är vi igång. Nu har jag bytt till en 7 gram skalle. Så det tar lite längre tid för den att dala ner. Och det kan vara det som gjorde att fisken högg. Men jag har lite problem nu för att det är fortfarande minusgrader och solen har inte kommit upp redigt än. Så det fryser i ringarna och i linan. Så det är ett litet problem vi har. Jag låter den gå ner på botten. Gör ett par snabba. Och sen ner på botten igen. Ofta så ser man på linan när man kör där man är ner på botten. Eller i toppen liksom. Jag har nya hubbett nu. Bite Oblique säljer Asso-märket. Och det är flätline, flåkarbon och lite sådana saker. Och jag kör 0,40 här för att ibland är det mycket gäddor och sånt. Och då vill jag liksom vara säker. Och detta är en kamolina. Så jag tar ut en bit här. Använder jag mina huggtänder. Det här är man så van vid att knyta nu, för att man sätter så himla mycket beten. Så jag lägger dem parallellt med varandra. Sen gör jag en liten ögla. Snurrar ett par varv. Dra åt. Vänder på den. Tar flätlinan. Snurrar ett par varv. I den öglan där.
två, tre varv längre med flätlinan eftersom den är tunnare än vad flåkarbånarna. Sen blir det så här. Drar man här, så drar de ihop sig. Och då sitter han stabilt då. Klipper man av ändarna, vilket jag är lite slarvig med ibland. Då slänger vi ingenting i båten utan vi tar med oss detta. Så då har vi knutit en flåkarbån, en tafs. Nu ska vi ha en biter. Tar vi fram en blykrok. Här har vi biter. Jag vill köra en 10. Men jag tror fan att jag sätter en 7 på. En 7 grams. Det får duga då. Så knyter vi bara på den. Man kan köra någon fastetch eller beteslås liksom, men jag knyter alltid. Det är billigare. Så sitter den där. Jag hade en Tiny E i Motoil Glitter innan. Och jag tänker att jag kommer köra det igen. För att jag hann ju inte fiska någonting. Och nu är solen på väg upp som ni ser. Nu trär vi på jiggen. Upp genom ryggen. Så får han bli. Stänger vi butiken. Så fryser det ringarna redan. Och nu kör jag Sweet Stick 7-6 5-25 gram. Nu när jag sitter och redigerar så hör jag att jag har sagt fel. 5-20 gram är 7-6. Så nu har jag rättat det. Lite längre spö, lite rappare, lite styvare. Till det har jag en divarulla. Och assolina. Nu kör vi det bekväma fisket. Vi sitter ner och fiskar. Jag vet att jag får lite skit för det, men det är så jag tagit alla de stora fisken. Vi ska flytta oss lite längre ner i ån här. Och nu fiskar jag bottendunk, så jag släpper ut, eller kastar ut. Låter det sjunka till botten. Gör 2-3 snabba upp. Låter det sjunka till botten så de verkligen har tid på sig att ta betet på botten liksom. Lissaren, Bite Obliques nya beten. Man får mycket vibration i vattnet. Det är mycket ben som fladdrar liksom. Och en tail med en liten paddel på som är effektiv. Men betet kan ju vara lite långt för dropshot. Så jag tänker att jag gör en liten fuling och kapar den vid andra benet. Så sätter jag bara den rätt igenom. Den här kan någon annan få. Jag lägger den i väskan. Då testar vi detta nu. Vi ser om det smäller. Fisk vill vi ha ju. Funkar perfekt. Funkar perfekt. Det fryser linan. Det blir ringarna.
lägger jag ut den i strömmen. Där det är en liten djupfåra. Vi får se om det står något där. Jag tänker att vi ska se hur det går längre upp i ån. Så Peter Boxe från Bob Squad, han är lite längre upp och fiskar. Så vi tar och ringer han, se om han svarar. Det är väldigt kallt så kanske inte. Vänta lite. Hitta in här. Ja. Har du fisk eller? Fått fyra tror jag. Fyra? Någon storlek va? Ja. 1100 ton kanske. Ja men det är en fin fisk. Ja. Ja. En liten här nere och något påslag. Oh, fan. Ja. Men... Det är kallt. Ja det fryser i ringarna. Ja hela tiden. Ja. Är det mycket folk där uppe då? Vi är uppe i år nu. Jag och Erik Thunberg. Okej. Okay. På vägen ner nu mot Kupa. Okej. Okay. Ja men vi får se, vi kommer nog uppåt vad det lider sen. Vi väntar på solen ska lysa på här lite. Ja, det kan nog vara det. Yes, ha det gött. Hej. Fyra stycken, fyra eller fem fiskar lite längre upp i ån. Största på 1100 än så länge. Så de har lite bättre fisk än vad vi har. Den här årstiden så går fisken in i ån. Och nu när det är så kallt så har mycket fisk redan gått upp i ån. Och de är lite högre upp och fiskar. Och där uppe är det lite mer fisk. Men jag tror ändå på det här. Så vi kör här en stund till. Sen tar vi oss upp. Vi också. Vi har ställt oss. Det är lite ström här utanför. Och sen är det bakvatten här. Så ska lura lite fisk i bakvatten på talen. Jag tog en kilofisk här nu, under tiden kameran var avstängd. Jäkligt fin. Lite fet och fin. Men den ska få gå tillbaka fort eftersom det är kallt ute. Vi släpper i den. Bye bye. Sitter en till här. Kastet efter. Skjutväxten får jobba lite. Det är fisk eller så är det bara fisk. Det är fisk. Ta hovan på den. Den är större än förra. Försöker att inte släppa ner den. Tack för att det är lite gegget här. Jaså då? Tog på en tiny. Färgen, motor glitter. Riktigt fin fisk. Släpper han jiggen här. Det är så här de ska se ut. Jag tog en snabblängd på honom nu, han är 44 cm. Han väger kanske 13-1400 ungefär. Jag får gå tillbaka. Bye bye. Då tar vi en till. Bakvattnet, precis som jag trodde.
precis. Kör vi. Hand landing. Ännu en fisk på Tiny. Jag får gå tillbaka lite snabbt. Då är strömfåra. En fisk igen. Den är också fin. Jag sög den på botten med. Även denna på en tiny. Sjukt fina färger nu i hösttid. Jag får gå tillbaka. Då har vi ett kast till. Det är mycket skit i den här pölan. Det är fan, det händer inte ofta. Skada hugg. Mycket skit på botten. Här är ett sweetstick casting med multi då. 7-3, 5-30 gram. Ja, då är det en liten rättelse igen. 10-30 gram. Jag vet inte. Jag var väl snurrig den här dagen eller något. Fortsätter vi. Jag har valt att rigga en lizard på den. Och på offset då, i och med att jag fiskar Carolina på denna. Med en tungsten och en pärla. Så vi ska se om de vill ha lite slöare beten i vattnet. Vi provar. Tittar jag på toppen och den går till botten liksom. Den här kan man fiska lite långsammare. Det är därför jag satte på en lissad. För att det betet kan verkligen bara dunka längs botten. Det är så mycket vibrationer, en tail och så vidare. Troligtvis är det gädda här nu. Det är bara smackade till i prylarna. Jag tror att den är rätt stor också. Följer med lite. Det är inte mycket. Ja, där gick han av. Nej! Den var stor. Den var riktigt stor var den. Vi vill ha gädda i produktionen här i Nej, båten. Nej, det vill vi inte. Jo. Han smakade fan i första bitläget. Thank you.
Jag tänkte vi skulle gå igenom lite kläder. Vad använder jag för ställ liksom? Det är Visions jacka. Finns ett par olika färger. Jag tycker den gröna är jävligt schysst. Det är en vindjacka. Den tål mycket regn. Det är ett skalplagg liksom. Byxorna. Det är hängselbyxor. De nya från Vision. De är lite tajtare än vad de här denim jeans imitationen var innan liksom. Så jag tycker det är mer schysst nu. Att de är lite tajtare. Två fickor. Jag ska inte få på mig här. Byxorna går upp högt. De nya hängslarna, de sitter mycket, mycket bättre än de andra. Så här ser det ut bak till. De går upp högt. Och hängslarna går. Som vanligt är det sidoficka med flis inuti så man kan värma sig. En liten pissedragkedja helt enkelt. Och sen är det... Och det är också ett skalplagg liksom. Man får packa med kläder under. Jag var på Höstaborgen nu för ett par veckor sedan och hade det här stället. Det regnade hela lördagen och det var mycket vågor som gjorde att det slog in mycket vatten i båten. Jag satt ner rätt mycket för jag var rätt trött, som vanligt. Och jag blev inte blöt i arslet ens när jag satt ner. Jag var inte, det såg ut som regnkläder, kläderna, men jag var inte blöt någonting inuti. Så jag är supernöjd med de här byxorna. Riktigt, riktigt schyssta. De är rätt snygga att titta på också. Det jag har under. Det är Visions. Nu är det rätt tajt där för jag har rätt mycket kläder på mig för det är kallt idag. Stor mage också. Stor mage. Det jag har under är en Primaloft-jacka från Vision. Den är perfekt att ha under. Den gröna skalplagget liksom. Ett riktigt schysst sätt för dig som fiskar och även vill vara lite snygg när du är ute på sjön. Så spana in dem. De finns säkert i flertalet butiker runt om i Sverige. Jag tycker de här är riktigt schyssta. Och vill du inte ha... Har du en egen jacka till exempel? Ja, men köp byxorna. Har du ett par egna byxor? Ja, men köp jackan. Snygga jacka finns nog inte i fiskesammanhang, tror inte jag. Tror den finns i rött och blått eller grått och grönt. Riktigt schyssta. En finess med jackan är ju här. Kolla här. Du kan putsa dina kostarbrillor. Den här sitter fast och det är liksom... jag tycker det är skitsmidigt. När man är ute och folk bara... Fan, jag måste tvätta mina brillor. Ja, men det är lugnt. Öppna facket, dra ut den här. Och sen är det bara att tvätta brillorna. Det är riktigt, riktigt bra. Nu har vi varit och kört mynningsområdet. Så nu tar vi och går längs ån uppåt. Och fiskar lite från land. Så får vi se om det händer någonting där. Lite dåligt batteri, men vi ska försöka ta någon fisk där uppe. Ha det här. Ja, vad fint det här. Fiska upp den. Nu har vi alltså kommit lite högre upp i ån här. Vi ska testa att fiska av den här lilla gölen som blir i ån. Och se, jag har redan sett att det rullar lite sutar och grejer. Vi får se om vi får någon abborre nu.
kompis. Min rabbo. Fin liten skapelse. Tagen på Tiny. Ren motor. Jag fiskar med Sweet Stick 7-6 och en 7-grammar. Får den gå tillbaka. Så har vi ett nytt kast. Nu har jag kört upp en stund. Jag har tagit en abborre, haft några små pet. Men det hände inte så mycket liksom. Jag hade mycket, mycket bättre nere i mynningen. Men nu ska vi åka hem och plocka in fiskeprylarna. Jag hoppas att det inte är sista passet för i år, utan att vi hinner ut i sundet en runda till innan. Så tack för att ni följde med. Ha det gött. Hej. Så att polaren låg längre ner i år. Vi tog faktiskt ett par kast där nere också innan vi åkte hem. Så här får ni se det. Vi tog ett par snabba kast en liten bit längre ner här. Det är polaren. Och kliver den upp på. Jag får gå tillbaka. Ja, det är inte bara stora abborre som hugger. Men de små jäklarna, de är på också. Den här är inte stor. Jag får gå tillbaka. Hur är det skenet? Klassisk bottennapp eller? Så det funkar i den här ån. Ge och ta. Nu bytte jag till en jig. Första kastet, paff, rätt in i en stock. Så det är. Ja. Man kan inte alltid ha det lätt.